Shalupa! Shalupa, Duna! Och välkomna till ett nytt avsnitt med Ark! Och idag börjar vi med att säga... Gud vad ni är awesome! Fortsätt vara så awesome! Och vi har något riktigt speciellt att bygga idag. Och en väldigt viktig byggnad för den sakens skull också. Men vi ska ta det direkt efter vi har snackat lite. För att jag tänkte faktiskt att vi skulle pröva en ny sak. Vi ska pröva att jag gör det ni säger. Så ifall ni vill att jag ska bygga något speciellt eller... tema någonting speciellt eller gör något speciellt på ett avsnitt, så säg ni till i kommentarerna där nere vad jag ska göra, så prövar vi och se hur det går. För att det är alltid kul att göra det ni vill se och inte bara vad jag har lust att göra. Men även fast vi har såna väldigt viktiga saker att göra som idag, jag tycker lite synd om dessa dodosarna. De bara sitter här i buren. De borde ha ett ordentligt ställe. Oh, RG-ägg. Så en crumble. Okej, så. Visst. Men i vilket fall, vi har lite vi har dodos i buren för det första. Och lite mycket dinosaurier här ute. Så att detta måste vi ta tag i och fixa och bygga på basen. Men som sagt, jag hoppas verkligen att för det första, glöm inte att lämna en like på videon ifall ni tycker om den. Och för det andra, lämna en kommentar på vad ni vill se i serien. Bara för att med er hjälp så blir det ju roligare för er att kolla ifall jag gör det ni vill att jag ska göra. Men det jag tänkte vi skulle bygga, som är otroligt viktigt, fast man tänker på det, det är, vi ska se här, hur sätter vi den här? Vi ska se, like so. Och så en på den sidan också, like so. Och som sagt, vi kan inte ha det så här galet som vi har haft det innan. Eller vänta, ska vi kanske sätta dessa först? Jag tänkte kanske att vi skulle göra det. Vi sätter dem först här. Så här sätter vi dem på ett ungefär. På ett ungefär. Lägg så. Och... lägg så. Så. Va? Va? Eller sitter de likadant? De kanske sitter likadant. Jag får hoppas det i alla fall. Men vi sätter kanske lite så här. För att som sagt, vi kan inte låta dörren vara i sina burar. Så vi måste bygga lite hus till dem. Och det är det som är det viktigaste på detta avsnittet. Bara för att det är det viktigaste egentligen att om ni vill att ni skriver en kommentar vad ni vill se. Såklart. Bara för att det är som sagt just det att faktiskt ni är med och bestämmer lite vad som ska hända. Utan att jag bara ska göra saker som, och gissa mig till vad ni vill se. Så kanske ni kan hjälpa till lite istället. Hade varit schysst. Hade varit schysst. Och detta kommer helt klart vara lite korta avsnitt än det brukar vara. Bara för just... jag känner för det. Om man säger så. Kommer detta rätt? Varför ser det ut som att... kommer det rätt? Bra fråga. Det ser rätt ut här inne. Jag tror det kanske är rätt. Men i vilket fall, vi ska göra lite ett hushus, så att säga. Kanske inte det vanligaste man bygger i Ark, men jag kände att vår Doros har suttit i en bur tillräckligt länge. Jag vet vem som satte dem där också. Det var faktiskt inte jag, utan det var Kenice och Jumbo. Vad kan jag sätta? Typ här. Och nästa. Åh, vad skönt att det slutar regna. Nej! Jag tror jag ska få plats med en till. Jag är nästan säker på det. Men om vi kanske sätter den... så här kanske. Där kanske. Ja, det blir hur bra som helst. Det behöver inte vara exakt perfekt här inne. Bara för att det är som sagt ett dodo hus. Men det var ju som sagt Kainice och Jumi som låst in vår dodo stad. Eller det är rättare sagt, det är de som faktiskt fångade dem också. Men sen att de låst in dem där. Det är lite taskigt. Speciellt med tanke på den ena är min vaktdodo. Som faktiskt behöver kunna vara ute och se vad som händer här. Så att det måste ju fixas till. Kom
var så fint att få det. Lite sten och lite wood och lite fetch. Alltså det blev väldigt stiligt. Tycker jag i alla fall. Jag hoppas ni också tycker det. För det är som sagt väldigt viktigt. Inte alls viktigt, men i vilket fall. Jo, vi har ska ha railings. Varför saken är det, just med att bygga, så har jag ju inte känt för att göra det särskilt mycket. Och anledningen till varför jag klämmer upp på denna nu, det är just för att vi ska göra så här. Okej, tar vi bort den då. Och grav. Så den blir så rak som möjligt. Och så sätter vi den så nära som möjligt här också. Typ så. Tror det blir bra faktiskt. Och så sätter vi så. Och så kanske ska den inte snappa. Där snappar den. Vänta, varför sitter du där? Vänta, vi det måste köra. Så. Bort. Kan jag få se hur de sitter nu? Den ska såklart sitta där. Att han saker så. Nu kommer vi behöva bygga om den. Men som sagt, varför? Det är inte det att jag är lat och inte kan komma på mina egna saker. Jag lovar, jag kan göra det. Till avsnitt. Men det är just det att jag känner att ni ska få vara med och bestämma liksom. Och även då kunna var med och det gäller liksom inte bara. Bara för jag läser alla mina kommentarer. Jag har alltid gjort det. Och kommer att fortsätta göra det. Och jag svarar på de flesta också. Men jag gör det mest också för att ni ska faktiskt kunna göra det på andra serier också. Inte bara den utan på de serierna som ni kollar på. Och jag hoppas det är de flesta jag gör. Bara för det. Det skulle vara nice. Men så är det såklart inte alltid. Kommer detta att räcka? Jag hoppas det i alla fall. Kan vi... Kom igen. Så någonting. Okej. Jag tror den håller på att bli klar här. Mer eller mindre. Vi måste ha flera såna här. Pillars. Jag går och fixar det. Det här är så typiskt mig när jag bygger ark. Ni ser här, jag vill ha det i denna höjden som denna är. Och längs med hela denna så går det bra. Det går bra. Där går det upp, sen går det ner. Och precis där jag har den så går det upp igen och där går det ner. Så det enda lösningen ser på det här är att jag bygger en stor där. Och sen så får jag väl hämta mer wood i min mammut så här. Och så går vi och hämtar mer så här. Och får... Oj. Så får vi bygga en till och sätta en till högt på den andra sidan också så det blir lite symmetriskt så att säga. Så. Ser kanske lite dumt ut men den blev ju till och med högre än vad den andra blev. Va fan? Jaja, skitsamma. Nu får det se ut så här. Nu ska det bli lite ordning och reda här. Vi måste ju ha så de inte sticker iväg någonstans. Så vi bygger vi liksom runt så här bara. Och vi kan riva den också, bara för den... Oj. Den hade ju ändrats för att det skulle bli lite rakt när vi satte ut den andra. Och vi går såklart och hämtar... Nu när vi har dessa sakerna här så kan vi ju trycka bort allting. Oh, vi har glömt någonting viktigt. Fientroffen. Bara för att såklart så måste vi ha kycklingar och ha mat. Eller dodos, rättare sagt. Men de är som kycklingar. Så! Perfekt! Så kan vi dra ut våra saker här igen. Jag har fortfarande inte fixat... Eller jag har vapen, men jag har inte fixat ammunition. Eller ammunition. Ammunition. Jesus! Kan jag snacka då? Ammunition till dem. Men... Vi hade flera stycken innan, men sen så var det här med server resetten. Och... eller inte reset, men... ja, ni vet vad jag snackar om. Som gjorde att... de försvann som sagt. Plus att det var, jag vet inte om jag berättade om det, men Ken Nice och Jumbomil hade faktiskt prankat mig innan själva serverresetten. Och inte med det här med att sätta upp mig i ett hus, utan
med att sätta en massa gallis i min bas. Tack för att det var precis efter avsnittet med gallifailen när jag sköt ihjäl den. Så det var faktiskt lite kul. Lite tråkigt att jag aldrig hann göra ett avsnitt på det, bara för det skulle vara riktigt kul för er att se. Det vet jag om. Nu ska vi vissla så att alla står stilla. Kan vi sätta... Stå! Kan vi sätta dig så? Vad är det för något? Female, okej? Okay. Och... Vad är du? Male, du kan vara där ute. Så. Men du kan vara där. Ja, det var också en mail. Ja. Men tydligen så behöver jag fixa mer dodos i alla fall. Men vi har i alla fall där de kan vara lite samlade. Vilket är lite mysigt så här med ett litet dodohus. Som faktiskt ser helt okej ut. Alltså, för att vara ett enkelt, snabbt litet dodohus. Lite sådär med dessa pillars. Men det får vara så helt enkelt. Man vet aldrig var man bygger någonstans och hur det ser ut under marken. Så att, kan jag bygga i denna höjden eller inte? Det är liksom, ni kommer ihåg hur det var i snöbiomen när jag byggde. Hälften av stället kunde jag inte bygga på. Därför jag bytade. Plus att det var så himla irriterande att faktiskt bygga där och leva där. Bara för man höll på att dö hela tiden. Men i vilket fall, detta är som sagt ett kortare avsnitt. Bara för jag tänkte att ge en chans till att ge lite input på vad ni vill se på avsnitten. Så behöver jag sluta göra, eller behöver jag inte göra så mycket avsnitt i blindo utan vet vad ni vill se. Bara för ibland känns det som att jag missar det lite. Vad ni verkligen vill se. Så att det uppskattas jättemycket ifall ni faktiskt lägger en kommentar på vad ni vill se. Glöm inte like video ifall ni tyckte om vårt nya kycklinghus. Och som vanligt, fortsätt vara så awesome. Peace!